On. Han kommer gå förbi, jag står kvar. Han kommer jaga mig. Tror jag. Han kommer vilja gå på i alla fall. Har varit skjuten från era tolv. Aj, aj. Vem kastar? Han är utanför här, utanför. Nej, han kryper fortfarande, så de är två. Nej, de är flera stycken här vid mig. Ah, bakom, bakom, baksidan, baksidan. Bra, reviva mig. Det är flera här uppe vid mig. Han springer igen. Han tar bilen. Han flankar, två stycken här. Jag kan skjuta. Nej, jag vet inte. Nej, de är två stycken där. Du, oh, är det du som skjuter? Kryp upp över kanten. Ser du dem eller? Och ringen. Han är precis bredvid, han är precis bredvid. Vilken också, jalla. Jag kommer innanför ringen om du kan reviva mig. Nej, jag dog. Har du ingen granat eller? Har du ingen granat? Ja, det är tre kvar. Ja, för långt bort, han är närmare. Ja, det är väldigt close. Haha, nu är det en kvar, kom igen nu då! Chicken dinner! Han måste ju vara snart, han kan ju vara bakom dig alltså, så är det ju. Där! Oj, oj, oj! Yes!